inkörda poäng. Vit bana. Här kan bli jämnt. Det kan bli ett riktigt jämnt hit. Nicky Pedersen från röd brukar inte släppa den chansen. Oh, oj, aj, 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 aj. Det såg inte bra ut alls. I fall igen. Ja. Vad är det som sker egentligen? Jaggers får en bra start. Nicky försöker hålla sig tight. Torres träffar Jaggers. Jaggers kan inte göra någonting. Han blir... Jaggers får den värsta smällen, känns det som. Man kan se det direkt. Han faller handlöst i backen här. Pang! Och så kolliderar Nicky och Bjarne Pedersen. De båda Pedersen-förarna. Det ser ut som att Nicky blir träffad av Bjarnes cykel rätt hårt också. Det reser men på Jaggers, för Nicky Pedersen. Det där är typiskt nyckelbensbrott på Jaggers. Man brukar bryta nyckelbenen när man slår i axeln så hårt i backen. Kan vara färdigkört för kvällen alltså för Wiesław Jaggers. Polacken som fick en kanonstart här. Ser Nicky åker med framhjulet på, innanför innermarkeringen och det hoppar till för mycket och han får ett litet tryck. Och... Ja, fram till ikväll har allt gått så. Sång på räls för Nicky Pedersen, men sen en